Hallå, hallå, bloggläsare och god morgon. Det var länge sedan jag gjorde en sån här follow me around. Och nu är jag på väg ut faktiskt. Jag ska åka till Viktväktarna. Och jag har fortfarande den här grejen i halsen, det är skitirriterande. Men jag har ju sånt som massor att göra idag. Röd om kinderna, jag vet inte varför. Nej, som sagt, jag har en hel del att göra idag. Jag ska ju först nu till Viktväktarna. Det hade jag glömt. Naturligtvis. Det är så typiskt, men nu regnar det också. Kanon. Tur att man har paraply. I alla fall. Så, ja, Viktväktarna först. Sen ska jag till Jakobsbergs centrum och fixa med lite ärenden. Och förutom det, då, jo, jag ska fortsätta och jobba med bloggen och se till att jag kommer ikapp där. Och sen så ska jag också fixa lite grann i hemmet och ringa vad heter det, en person som jag måste prata med gällande en grej. Och det är en gammal barndomsvän som vi håller på och prata om hennes sambo som har det tufft just nu. Så det är vad som väntar mig idag då. Så var det nog mer, men jag kommer faktiskt inte ihåg nu. Så här på rak arm. Jag har inte sovit någonting ikväll, men fan vad det regnar. Och två jättesnygga finnar där också ser jag nu. Kanon! Jag är lite nervös för vägningen idag. Förra veckan gick det ju bra, men jag är ändå lite nervös för att någonting ska gå fel liksom, så att jag vet inte. Men i alla fall, nu ska ni få hänga med mig till Viktväktarna och allt annat jag ska göra, så hörs vi om ett tag. Hallå, hallå igen. Nu är jag i Jakobsbergs centrum och jag har precis köpt en sockerfri vanillatte. Och nu så ska jag gå och handla lite sushi tänkte jag till lunch då, som jag ska ta med mig hem. Så att det blir nog bra. Jag äter inte så mycket åt gången, så det blir väl en 4-5 bitar eller något sånt där. Och så ska jag vara in på Coop och handla lite smör och sånt där, för ja, min mamma skulle ha det. Så nu blir det att bara hem och ta det lugnt sen. Fortsätta lite med bloggen och allt sånt där. Så att det är väldigt mycket folk i centrum idag. Av någon anledning. Men nu ska jag i alla fall gå till Kina-krogen och köpa lite sushi. Tänkte jag. Ja, jag vet inte vem som uttalade det så från början, men jag tyckte det lät roligt i alla fall. Så vi får väl se då vad som finns att välja på för sushibitar. Men det blir en bra lunch, för det är någorlunda nyttigt. En bit är ju en smart point, så det är inte så överdrivet mycket. Jag förstår inte varför jag är så röd i ansiktet då, om jag har en jävla feber eller någonting. Eller kan det vara den här infektionen på grund av halsen som gör det? Jag vet inte. Men jag är väldigt, väldigt, väldigt trött i alla fall. Så det blir hemma och tar lugnt resten av dagen. Så här har vi Elegant Garden. Ska jag gå in här och se om det inte stänger nu förstås. Nej, 21:30 står det. Klart och tydligt här. Så ja. Ska jag gå in här och beställa. Åh, vad svårt det här var. Tung dörr. Så. Ja, nu ska vi se hur det här går då. Hej. Så. Okej. Hej! Jag undrar, ni stänger väl inte nu va? För det står 21:30 på. Ja, men vi öppnar nu.
Ja, ni öppnar nu. Det är därför det är så här. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja, nu ska vi se här. Vad har menyn någonstans? Så. Ska jag bara beställa. Ja, jag tänkte det. Jag tänkte ta en sushi. Ni har 6 bitar blev lagom där. Men jag undrar, om jag tar 2 lax, ska jag få byta ut resten mot avokado då? Ja, men det funkar absolut. Ja. Så du vill ha dagens? Dagens som innebär det. Ja. 6 bitar. Ja, precis. 6 bitar, så det blir 2 lax och 4 avokado då. Ja, då har jag beställt och betalat. Nu ska jag sitta här i ungefär 10 minuter, en kvart och vänta på att det blir klart. Och sen smiter jag väl in på Coop då och handlar det jag ska ha. Det ska bli så skönt att komma hem, jag känner mig så jäkla. Jag hoppas när jag jäkla immunförsvarsutredningen går igång så får veta att jag får så mycket infektioner och blir övertygad om att det var gabapentinet som orsakar först, men jag är osäker. Sen har det blivit väldigt trött kring det här ärret, så jag vet inte vad det är, om det är det som är orsaken eller om det är den här halsinfektionen. Jag har ingen aning och det irriterar ihjäl mig att jag ska liksom råka ut för massa saker hela tiden, för jag känner mig inte helt hundra. Jag känner att det blir en bra dag och jag är jättebra humör och sånt där. Det är bara den här tilltagande tröttheten som är lite irriterande då. Så under tiden jag väntar så har jag min laktosfria och sockerfria vanillatte. Så himla bra att de har börjat med sockerfritt också. Speciellt nu när man ska gå ner i vikt. Så men det är väldigt fint här på den nya restaurangen, måste jag säga. Så jag vet inte om jag kan sitta här och käka, men min taxi kommer om en halvtimme. Så att det hinns inte med att sitta här. Jag vill bara hem och liksom ta tempen och se hur det står till där och bara vila, typ sitta och blogga och skriva vidare på boken och allt det där. Och så tänkte jag så här, eftersom det kommer att bli ännu mer dåligt väder, så tänkte jag att jag ska se någon film eller någonting. Så det är ungefär så min dag ser ut. Det blir inte så mycket roligare än så. Jo, jag ska ju klippa ihop den här videon. Det tycker jag ju är skitroligt. Och bara lägga in massa klipp i filmredigeringsprogrammet och bara klippa ihop det, tycker jag är asroligt. Så ja, men nu ska jag vänta på min mat och så återkommer jag strax. Så nu är jag inne på Coop och precis hämtat min sushi här. Nu ska jag bara in och handla lite små grejer. Så. Ska se nu då. Här kommer man komma in. Så det blir det. Ja, lite i all hast. Som sagt, det är bara 2 grejer. Honung behöver jag också för, eller agavenektar är kanske bättre. För ja, jag behöver det till mina smoothies. Nu ska vi se här, den där var jättestor. Och naturligtvis skulle någon ringa mitt i allting så att det avbröts. Nu ska vi se här. Jag tänkte, ost skulle hon ju ha. Där får vi räcka. Nu ska vi se. Jabazan. Som araberna säger. Jag tycker det är så härligt ord. Äsel, honung. Nu ska vi se då. Åh gud vad dyrt det var. Maple Joe. Det där var ju maple syrup. Men vilken är billigast då? Mm. Det är 1,50. Nu ska vi se här. Ekologisk honung får det bli. Nej, men här fanns ju ännu billigare. Så, flytande honung.
Det var det bara ett paket osaltat smör var det, va? Då ska vi se. Osaltat, det var ett litet paket. 8,50. Så, då hade jag en grön här. Ska vi gå till kassan och betala, och sen så ska jag väl gå och vänta på taxin och åka hem. Nu behöver jag verkligen åka hem, känner jag. Jag begriper inte varför jag känner mig så himla konstig. Men det är så det kan vara, antar jag. Nu ska vi se här. Ja, ställer mig i kön här, så nu ska jag betala. Ja, tack. 89. Så, godkänd belopp av det. Perfekt, påse rinner allting. Det är bra. Sådär, nu har jag också handlat klart. Och nu ska jag åka hem och vänta på taxin. Och se om man kan sätta sig någonstans så länge. Usch, jag är så himla trött. Men jag har saker att göra hemma, jag måste fixa lite hemma, jag måste fixa diskmaskinen och lite såna där grejer. Och plocka ut lite grejer som jag ska sälja och sådär. Så det är att göra idag ändå. Nu ska jag hitta min lilla plats att sitta på här. Så, det här är ju då min lilla väntplats. Alltså mina skosnören går upp hela tiden. Det är skitirriterande. Jag förstår inte. Så jävla varm. Jag kommer dö. Det är kvalmigt ute. Alltså jag orkar inte mer. Hur jävla klumpig jag är. Jag är sanslös. Alltså, jag gick och satte mig på mitt vanliga ställe och så upptäckte jag, nej, var det min paraply? Den nya. Oj, vad Uppsala där, paraply. Uppsala-dialekten sitter i fortfarande, märker jag. Men jag hittade i alla fall. Det var kvar på exakt samma ställe. Det var några som hade vaktat det och förstod att någon hade glömt det. Jag blev så andfådd för jag typ sprang dit. Jag var nej, med paraply, det var ju dyrt. Det är svårt att tro att det här i plast var dyrt, men det var det. Det var typ 150 spänn eller någonting. I vanliga fall köper du på H&M för typ 29. Så, då är jag äntligen hemma igen. Och det här är då min lunch. Klockan är 12.46 nu och det är ganska lagom lunchtid, så nu ska jag äta min jättegoda sushi. Det där är inte så jätteförtjust i, men det är i alla fall nyttigt fett, så nu ska jag ta resten i avokado. I alla fall gott. Men ja, nu ska jag käka här. Ja, det här var så mycket jag orkar äta. Det blev en liten sushibit kvar. Och en jäkla massa soja. Men jag tycker jag har ätit ganska bra. Lunch i alla fall. Om några timmar så är det ju mellanmål, så att jag är ändå nöjd, men nu är jag jättemätt. Avokado och riset är väldigt mättande. Så. Hallå igen. Ja, nu har jag precis ätit klart och det var gott, men jag orkade som sagt bara 5 bitar av de 6, så att ja.
och tog tempen. Tyst, söt nos. Vänta lite. Min katt vill gå ut ur rummet. Och jag tog tempen alldeles nyss och mycket riktigt så hade jag feber. Och jag tror det är den här infektionen i halsen som är orsaken till det. För tyst med dig! Det ser jag liksom helt röd här också. Liksom. Och jag hade 38,3 i feber så att det är inte jättehögt men jag har fortfarande feber. Så jag ska ta lite febernedsättande nu så och hänger mig här, tittar på datorn lite grann. Tyst. Så jag måste släppa ut honom här strax men jag blir så stressad när han håller på så där. Ja, det är sötnos som vanligt som alltid skriker. Skrik Isak, det är du det. Sötnos. Skrik Isak. Ja, nej men oj, jävlar, till och med jag känner hur varm jag är liksom. Nej men som sagt, nu ska jag bara lägga mig här och titta, eller jag ligger redan, men titta på datorn lite grann och titta på film och sådär. Ta febernedsättande så skulle jag tro att det är borta ikväll. Det är vad jag tror i alla fall. Men det har varit en bra dag i alla fall och jag är fortfarande på bra humör även fast jag har lite feber. Så det blir nog bra. Jag får väl försöka se det som en lyx idag då. Men det, ja. Men jag avslutar bloggen här och så hoppas att ni tyckte det var någorlunda okej att hänga med mig här idag. Så. Men ni får ha det så bra så länge så hörs vi snart. Så, puss hej.